sitter jag. Vänta på post. Borde komma snart. Nej men titta, där kom det ju. Ja men vad bra, ja vad kul. Okej, okay, ho. Fanmail dags. Underbart, underbart att ni skickar fanmail. Alltså jag blir så jävla glad. Alltså vi hugger in på detta direkt alltså. För att det här är ju, det här är kärlek va. Det är ju det va. Nu ska vi se vad som finns i detta fanmailet idag. Det ska bli så... Oh my god, we're fucking rich homie. What the fuck? En 5 krona P5. Oh yes. Alltså kolla, 2000 alltså. Åh, det här, det är ju mer än vad jag får i veckopeng för fan. Oh shit. Nu måste vi lägga där i bakgrunden där, för det är så skitbra. Gud vad snyggt. Alltså tack för det. Tack. Det börjar riktigt bra här. Pengar direkt, det är nice. Då ska vi se, öppna först och öppna sist. Då gör vi det. Har vi väl en note här antar jag. Ska vi se vad som fan, vad det står på den. Nej, önskar. Hej P5, här får du lite kort av mig. Hoppas du blir glad. Från Felix. Felix, det är klart jag blir glad. Alltså det menar du börjar med 5 kronor, det kan inte bli bättre. Felix, tack så jättemycket för fina noten och för 5 kronan än så länge. Det här ska bli spännande alltså. Vad har Felix skickat? Kan det vara något? Ja, det är klart det. Vi kör. Let's go. Let's go. En bra packat här. Ja. Ja då. Ja då för fan. Pokémon. Trevligt. Nice. Bam shakalaka. Vi börjar med Noibat. Awesome. Vi har en Seal. Fin. Burmy. Alltså det... Jag tycker om det kortet. Jag vet inte vad det är liksom. Men det är någonting så här fantastiskt med det på något sätt. Man, du vet alla färger och... Man betalar om färger. Det här är ju fantastiskt artwork alltså. Sen har vi Fenneke. Ja, det var det. Okej, nice. Förlåt att jag kastade den här, men jag hatar den Pokémon. Alltså den är ju... Sista booster packet. Eller ja, paketet. Nu blir det intressant. Vad är det för final liksom? Kan det vara något bra? Okej, here we go. Det ser ut som vi har något bra där bak. Oh my god. Vi börjar med en Sneasel. Vi har Drillbur. Vi har en Pansy. Ja, grönsak vandrande liksom. Vad fan. Vi har ett Ustron. Trevligt här. Liksom sommartider. Ja, sommartider är ju fan sommar länge. Ooh, Metang. Reverse. Vem? Ja, alltså det kortet är så sjukt snyggt. Vi har Snorlax. Reverse. Sen har vi en... Vi har en Rayquaza EX Promo. Alltså, Felix. Wow. Det här var ju inte en dålig start på dagen om man säger så va. Det här, alltså shit vad awesome. Ja, skickade jag lite där uppe men vad fan annars är det ändå helt okej liksom. Kul. Felix, alltså tack så jättemycket för det här. Tack så sjukt mycket för noten, 5 kronan och de här awesome-kort. Ja, jag kan inte bort härifrån. Men, oh my god. Alltså det var bra. Felix, tack så mycket för att du skickade för mig till Pokémonmästarna. Och är det så att just du som sitter och lyssnar på den här rösten nu, att du faktiskt tar och tänker liksom, nej. Men jag skulle vilja skicka fanmail till Pokémonmästaren faktiskt. Och se mitt namn i en video. Och se det jag skickar. Det skulle vara otroligt roligt faktiskt. Ja, men då är det så här va. Då skickar du ett privatmeddelande till vår Facebook eller vår Instagram. Och skriver till, ja, hej, jag heter det och det. Och jag vill skicka det till den här personen. Och ja, ha det bra. Nej men typ så. Och så får du information. Och sen blir det en awesome video. Precis som den här. Awesome. Men Felix, tack så sjukt mycket än en gång för det fina fanmailet. Och ha det fantastiskt. Tack så mycket för att ni har kollat på videon. Och glöm inte att fånga dem alla för det här är Pokémonmästarna. En P5, en Rayquaza, en Venigin, en this card, and the... Is out of here. Peace.